I Fuskbyggarna tar vi upp jakten på Sveriges mest opålitliga yrkesgrupp, hantverkarna. Den här veckan grundluras ett par av en man som utger sig för att vara byggexpert, men som visar sig vara en riktig skojare. Martin Timell tar upp jakten. En byggskojare? Det låter ju som jag. För det tunga detektivarbetet står TV4s enda utbildade journalist och mannen som bara har ett ansiktsuttryck, Lennart Ekdal. Nu är det jag som lägger upp en avancerad strategi för att fånga den här busen. Vi använder oss av datamaskiner som vi sen googlar med. Ett godtroget par med skev verklighetsbild får en chockerande överraskning när den brutala sanningen uppdagas. Ja, men han verkar så professionell. Han hade ju en sån där... Vad hette det? Portföljen, eller menar du? Portfölj. Precis. Alltså, jag känner på mig att det här är rätt ställe. Missa inte jakten på Fuskbyggarna. På Fuskbyggarna. På Fuskbyggarna. I TV4.